var jag tillbaka och pratade straffmätning, trots att jag flera gånger har sagt att den hade tre delar. Min lilla instick i den här stora lektionsserien om straffrättsliga påföljder som handlar då i det här fallet om straffmätning. Jag kom på att vi tar det här med unga lagöverträdares särskilda ställning vad gäller det här med straffmätningen på en gång. Innan har jag haft det i ett eget sjok om unga lagöverträdare, men jag flyttade upp det hit nu. Hoppas att det blir okej. Ungdom kan nämligen också påverka det här med vilken påföljd man får, men också hur sträng påföljden blir. Vilken påföljd man får, det kommer jag att prata om senare, att det finns särskilda ungdomspåföljder och sådär. Ungdom kan också påverka alltså själva straffmätningen. Hur sträng ska påföljden bli? Daniel ska få fängelse, men hur mycket fängelse ska han få? Det kan påverkas av min ungdom. Det gör det inte för att jag är alldeles för gammal för det. Men ja, här har förändrats ganska mycket de senaste åren och det diskuterades i många år fram till förändringen. Minst två stora utredningar. Den första utredningen föreslog att man skulle ta bort det här med ungdomsrabatt, straffreduktion, helt. Den gick inte igenom, utan istället så tillsatte man en annan utredning som tittade på att ta bort ungdomsrabatten eller straffreduktionen, två begrepp som betyder samma sak, för unga lagöverträdare som begår allvarliga brott. Och det är den som har gått igenom, där har vi fått en förändring. Så att idag gäller reglerna kring unga lagöverträdare lite olika beroende på vilket brott det är man har begått. Och det ska jag prata om här nu då. Vi är i 29 kapitlet, precis som jag har varit i tidigare när jag har pratat straffmätning här. Och nu dess sjunde paragraf. Vi kan titta på den först kanske. 29:7. Har någon begått brott innan han eller hon fyllt 21 år ska hans eller hennes ungdom beaktas särskilt vid straffmätningen. Rätten får då döma till lindrigare straff än vad som är föreskrivet för brottet till och med. Alltså att man kan, om det lägsta straffet för dråp som vi tittade på nyss var 6 år, så skulle jag kunna tänka mig att man kan få ännu mindre än 6 år då om man är under 21 år. Fast, nej Daniel, det där var helt fel, för det kommer jag inte få längre. Kunde jag fram till lagändringen 2022, 21 kanske, någonting sånt. Men nu så handlar det då inte om, nu får man inte det för den typen av allvarlig brottslighet som dråp är exempel, men det kommer jag in på strax. Man får inte, ja, det här är lite andra saker ni gärna får titta på, högsta straff och så vidare för de som är unga. Det jag tänkte att vi ska titta på när det gäller det här ungdomsreduktionen eller straffrabatten, det är också det här tredje stycket som är nytt. Här ser jag ju, varför sitter jag och gissar, det var 2021. Man får inte den här straffrabatten, straffreduktionen som står här uppe, om man begår ett allvarligt brott och har fyllt 18 år. Och här står det då vad som är definitionen av ett allvarligt brott. Så här i min presentation så kommer jag alldeles strax då till det här med det tredje stycket. Från och med januari 2022, alltså lagändringen trädde i kraft januari 2022, den stiftades 2021 som ni såg där innan. Så ska vi se här. Jo, om man har fyllt 18 år men ännu inte 21, då får man ingen straffreduktion om det för brottet inte är föreskrivet lindrigare straff än fängelse i 1 år. Så jag kommer få, hur mycket reduktion jag ska få så, det kan vi ta avsluta med här sen. Bara lite tålamod med det. Men jag kommer få straffreduktion om jag inte har fyllt 21. Men om jag har fyllt 18 men ännu inte 21, så kommer jag inte få straffreduktion, alltså strafflindring, om det brottet jag begår har ett lägsta straff på fängelse i 1 år eller därutöver. Så att bara för brott som har ett straff som har lägsta straff under 1 års fängelse kan jag få straffreduktion för. Så där kan man säga att definitionen som lagstiftarna valt vad gäller ett allvarligt brott, för det var så som utredningen hette, att
man skulle ta bort straffreduktionen för unga gärningspersoner som begår allvarlig brottslighet. Det är alltså lägsta straff ett år och därutöver. Det är då definitionen av allvarligare brottslighet. Misshandel av normalgraden till exempel har ju lägsta straff föreskrivet 14 dagar, så att det är teoretiskt möjligt då att få straffreduktion för om jag har fyllt 18 men ännu inte 21. Andra punkten handlar om att jag begår, kanske har inte fullbordat det där brottet, men jag har försökt, eller jag har förberett, eller jag har gjort mig skyldig till stämpling till det brottet. Det här är ju begrepp som jag pratar om i helt andra lektionsserier, att jag försöker, att jag har påbörjat brottsligheten men inte lyckats fullfölja den, att jag har förberett mig för ett allvarligt brott. Jag köper en pistol som jag ska använda för att mörda någon till exempel. Eller jag ber någon att mörda någon åt mig, då begår jag brottet stämpling. Är det så att jag gör mig skyldig till någon av de här sakerna och det är ett brott som har, det fullbordade brottet har ett lägsta straff på minst ett års fängelse, alltså ett år eller mer, då ska jag inte heller få någon straffreduktion om jag har fyllt 18 men ännu inte 21. Nu kommer jag in på det där med däremot. För att jag tog det här exemplet med misshandel av normalgraden. Misshandel av normalgraden har ju då en straffskala som börjar på 14 dagars fängelse och slutar på 2 års fängelse. Det har jag pratat om massa gånger här nu. Så att det enligt första punkten här så är det alltså i sig då inte att beteckna som ett allvarligt brott som i det här fallet ska göra att man inte får någon straffreduktion om man har fyllt 18 men ännu inte 21. Däremot, om straffvärdet på den gärning som jag har begått är fängelse i minst ett år eller därutöver, då ska jag inte heller få någon straffreduktion. Och då tar vi och exemplifierar med misshandelsbrottet igen. Om man gör straffmätningen och kommer fram till att det här ska inte ge ett års fängelse eller 2 års fängelse, utan det här ska ge 6 månaders fängelse. Det här straffvärdet på det här brottet är inte mer än 6 månader. Då kommer den som är 18 men ännu inte 21 att få straffreduktion, att få straffrabatt. Men om domstol kommer fram till att straffvärdet på just den här misshandeln, det är 1,5 år, säg, då ska man inte få straffreduktion eller straffrabatt. För då är ju straffvärdet enligt då tredje punkten högre än ett år eller mer, som det står. De här punkterna är då det som är nytt. 29.7:s första stycke har funnits länge. Har man inte fyllt 21 så ska man få straffreduktion. Det är fortfarande det som är liksom presumtionen. Har man inte fyllt 21, då ska man få straffreduktion, straffrabatt. Men tredje stycket säger då att om det brott som du har begått är ett allvarligt brott, alltså lägsta straff fängelse i ett år eller därutöver då, eller det är försök, förberedelse, stämpling till sådant brott, eller att straffvärdet för brottet, oavsett vad straffskalan har för lägsta straff, att straffvärdet för brottet är fängelse i ett år eller mer, då ska jag inte få någon straffreduktion. Då kommer jag på att jag i min iver att komma igång med inspelningen här missade att flytta en del i, jag ska ta den här. Och nu får vi ta den här med en liten nypa salt, för att jag vet, oj, plus att den var inte riktigt färdig. Strunt i det. Jag vet inte riktigt vad som kommer hända med ungdomsreduktionen vad gäller praxis. Så här kan man säga att det har sett ut under väldigt lång tid. Att är man 15 år och begår ett brott, då får man ungefär en femtedel av straffet. Som är man över 21 så får man ju hela 100%. Så man går ifrån 20% upp till 100% i någon slags trappa så här. Och det här står inte i lagen, utan det här utvecklats genom många års praxis från domstolarna. Och det verkar som, om jag har tolkat rätt, att den här trappan gäller fortfarande. Alltså att det här är det som ska fortsätta vara praxis. Även här får någon som vet bättre gärna kommentera, så får jag korrigera det i så fall. Men så har jag tolkat det som att praxis fortfarande gäller. Så att är du 15 år och begår ett brott, du är straffmyndig, du kommer få ett straff, men du kommer få ett mycket lindrigare straff. Det påverkar alltså straffmätningen att du är så här ung. Hela vägen upp till liksom att, ja, men har du inte fyllt 21 än, så
Begår du ett brott när du är 20 så ska du få 3/4 av straffet som en 21-åring hade fått. Men, och nu kommer jag då till den som har legat här hela tiden som blev lite fel. Det som har hänt nu då med denna lagändringen som gjordes som trädde i kraft januari 2022, det är att man har fått ett ganska stort hopp härifrån, om det nu fortsätter vara så här, från det att man är 17 år så får man då 1/3 av straffet. Har jag fyllt 18, då kommer jag liksom upp här på samma straffnivå som den som har fyllt 21. Om det enligt då 29.7s tredje stycke är ett allvarligt brott som jag har begått. Med alltså en straffskala som börjar på minst 1 års fängelse. Eller ett straffvärde som är fängelse minst 1 år. Den här sista praxisen här får vi se lite grann vad som händer med den. Men jag har tolkat det som att det ligger kvar samma praxis som tidigare. Men att vi då har fått en ganska stor tröskel här. Och det här var någonting som diskuterades mycket i de här utredningarna. Huruvida man skulle ta bort ungdomsreduktionen eller inte. Att det fanns en risk att det blev en sån här väldigt stor tröskel. Och den kanske verkar som att den finns nu då. Det här var ungdomsreduktion eller straffrabatt för unga som det kanske i folkmun kallas mer och hur det då påverkar straffmätningen. Och nu kanske jag är färdig då med straffmätningen eller så är jag inte det. Det kanske kommer in något nytt senare. Jag vet inte, det blev 4 delar i inspelande stund i alla fall.